Una sí sale con Bianca Paradise. Filma här från ändan av hyttkorridoren. Nej, vad säger jag? Hotellkorridoren, inte det hytten. Där Birka Paradise skulle jag vilja prova. Cinderella är också här i hamnen. Men den har glashissarna på andra sidan. De är mörkblåa, men det syns kanske inte så mycket.